presenteras av Speedy Spel, ett spelbolag på nätet. I den svenska fjällvärlden finns några av landets farligaste vägar. Jag kommer från backen här och på väg upp. Blixtstarkt då. Det är fan och fan. Det är absolut sant. Det är livets skitsaker. Det finns de som åker mil efter mil för att hjälpa människor i nöd.